skickar in bollen bra. Mjällby leder. Victor Gustafsson gör mål på Hisingen. Hoppsan, hoppsan. Johansson lämnar över för Jakob Bergström som rullar in 1-0 för Mjällby. Och här är det 2-0 dessutom. Bäst i klassen på frisparksmål i fjol. Taxterna sitter i år. Wikström får någon. Röckjär avslutar i mål. Det är 3-0 Mjällby. Niklas Röckjär. Bra, hittar Röjkjär som har utrymme för sitt skott, kommer där och det är 1-0. Det är Mjällby som tar ledningen, Niklas Röjkjär. Rolin får inte tag i den där och nu är det öppet för Mjällby som trycker in kvitteringen. Jagne gör 2-2. Kämpar med näbbar och klor för att ta undan. Men det är Mjällby som trycker in bollen. Det är Mjällby som gör mål i tredje tilläggsminuten. Lyftningen då. Där är Silas Embarko. Och titta! Det är Mjällby som tar ledningen. Strout som skjuter härifrån i mål! Ett distansavslut! Inlägget kommer här. Och nicken kommer i mål! Där han stegar fram. Och rullar iskallt in. 3-0 bakom Rönning. Här kommer en hörna. Det är bra slagen. Och är riktigt bra! Ja, den är så bra att det är mål! Viktor Gustafsson, 1-0 Mjällby. Iman Jagne. Och då är det 2-0! Det regnar in mål på Strandvallen! Oj då, vad är det där? Det är en gåva! Det är en supertabbe! Och Bergström sätter 3-0! Stroud med den här bollen går mot mål. Här! Alexander Johansson har inlett jakten på sitt hattrick. Gör 1-0 efter 45 sekunder. Och där står petar den vidare till Bergström. Och vad gör han mål? 2-0 för Mjällby. Stål sliver in centralt istället. Här kommer Adam Stål för Mjällby. Hur tur ändå. Herman Johansson. Och det är kvitterat. Johansson för Mjällby. Stål. Den här lyftningen är smart spelat. Herman Johansson. Och Mjällby har vänt. Två mål av Johansson. Han är kylig. Adam Stål. Och Mjällby efter 96 minuter med ett segermål. Och Stål i mål! Stål och kommer runt och förbi och titta på den i ledningen! 12 sekunder! Och vilket läge för Jagne! Det är mål! Det är 1-0 för Mjällby i den 14 minuter. Och vilket avslut av Jagne! Stroud för Stavitski och Nito Nilsson tvekar! Och då är det 2-0! Jagne som gjorde fint mål senast mot Norrköping lyfter den där. Herman Johansson uppe. Och där är i mål! Mjällby efter 38 sekunder. 1-0. Bergström kommer förbi. Och då är målet i mål! Mjällby ökar på till 2-0. Och han får in bollen till Stroud som får det här läget. Elliot Stroud! Oj, oj, oj! Jagne fortfarande med bollen. Kan släppa den på Johansson. Bra läge här för Röjkär. 1-0 Mjällby! Victor Gustafsson med lyftningen. Tom Pettersson får läget. Och då är det kvitterat. Tom Pettersson med sitt första mål den här säsongen. David
Stavitski kommer han runt. Stavitski med avslutet. Bergström styr in den. Lyftningen Tom Pettersson med nicken. Och då är Tom Pettersson målskytt för Mjällby. Och Jakob Bergström får det här läget för Mjällby. Bergström, och då är det 1-0 för Mjällby. Jakob Bergström med sitt 8:e den här säsongen. Målskytt för andra matchen idag. Stansson med lyftningen. Hamnar hos Elliot Stroud. Och då är det 2-0. Elliot Stroud ökar på i 45:e matchminuten. Med bra fart. Manne med skottet. Och titta på den där. Abdulle Manne. Icke ett mål. Och vi har 3-0 för Mjällby. In mot Brorsson som skarvar. Och det är Arvid Brorsson som kvitterar. När vi spelat 9 tilläggsminuter. Har ni sett? Och så petar den i sidan. Här kommer Stavitski. Och så var det bort. Fannman Jagne. De är 3-2 i box. Och tippa, titta på det här läget då för Stroud 1-0. Hjälper på ledningen med 1-0 och det är Elliot Stroud som gör målet.